Jag heter Joakim Hallin och jag är för närvarande första gästdirigent för musikal på Malmö Opera. Och i Joyride är jag musical supervisor. Så jag har ansvar för allt som har med musiken att göra i föreställningen. När vi skapar den här musikalen tillsammans med Guy som skriver manuset och jag som handlar musiken och Miles som är koreograf, så är det ju viktigt att vi berättar samma historia. Och musiken kan inte stå för sig själv, lika lite som dans kan stå för sig själv. Så musiken måste anpassas till den berättelse vi ska förmedla. Jag kanske gör om en låt så att den blir en ballad istället för upptempo. Vi skapar duetter, vi skapar stora ensemblenummer. Per och Roxette, det vill säga Clarence Övman och Kristoffer Lundqvist som spelar i bandet, är delaktiga. Clarence och Kristoffer är med och skriver orkesterarrangemangen. Och Per, såklart, eftersom det är hans material och hans bebis, den här musiken, är ju väldigt mån om att göra sig tillgänglig. Så att jag har väldigt liksom, stor access till Per, upplever jag. Malmö Operas orkester är ju unik så tillvida att de är en av de bredaste orkesterna vi har. Att de kan spela allt från Mozart och Wagner till Roxette i det här fallet. Så orkestern är ju en av de viktigaste kuggarna i det här maskineriet. Att arbeta tillsammans med en grupp, sångare, skådespelare, dansare och orkester och skapa något gemensamt. Och den kraften som en sån kreativ grupp kan skapa är ju ojämförbar med någonting annat, tycker jag.